två lagen som har väldigt starka kantspelare. Frågan är då vilka som vinner offensiven så att man får använda sina kantspelare mer offensivt än defensivt. Det tror jag är en väldigt viktig detalj för det här mötet. Som vi ser nu så är det ju Sorain såklart ute till vänster i försvaret. Och Lantz inleder här ute till höger. Han spelade senast. Bra passning framåt i planen mot Berglund som tillgår direkt. Och det gör Vasto också. Bollen alltså. Första målchansen för hemmalaget Elfsborg. Efter knappt 2 minuters spel. Och den var bra. En framspelning också. Mattias Thorén. Bra Elfsborgsinledning. Här är Ishizaki. Berglund finns centralt där inne. Här kommer Schiffer. Och Holmgren som är riktigt bra! Och Vasto räddar igen med returen och Berglund! Vilken inledning av Elfsborg! Först skottet av Bayrami, framspelad av Ishizaki. Och Fredrik Berglund rullar in returen. 1-0, Elfsborg. Ja, snyggt. Skulle jag säga kreatören här, det är ju Stefan Ishizaki som vänder bort 2 spelare. Fantastiskt. Sen får han den här tiden som Ennebergström inte vill ge Elfsborg på mittplan. När han lyfter fram den här väldigt, väldigt snyggt. Yttersida till Bayrami som, Vasto tycker jag gör det väldigt bra som är ute där och vinner den första, men turen så slår ju Berglund ner ganska enkelt. Och där har du problemet med 3-manna mittfält nu när Lantz glömde sin gubbe bakom. Jajamän. Det finns fördelar och nackdelar med när man formaterar laget i olika ytor. Det lyckades Elfsborg utnyttja efter bara några minuters spel och då är den här långa sviten som Kalmar FF har i fara tidigt i matchen.